Vi har nu träffat avtal. Vi har ett nytt löneavtal som innebär att lönerna i handeln ökar med 515 kronor första året, 525 kronor andra året och 535 kronor det tredje året. Och det betyder att vi har alltså tecknat ett treårsavtal. Utöver löneökningar så har vi också ett nytt avtal som heter lager- och e-handelsavtalet och som kommer att ersätta partihandelsavtalet och postorder- och e-handelsavtalet. Det är ett modernt avtal som kommer att ge oss helt andra möjligheter eller kommer att ge våra medlemsföretag helt andra möjligheter att bedriva verksamhet med det avtalet som grund. Utöver det så har vi i avtalet infört en förstärkt pensionslösning för Handelsanställdas förbunds medlemmar. Och slutligen så har vi reglerat den fråga som Handelsanställdas förbund prioriterade allra mest och som väl får beskrivas som en fråga de faktiskt var beredda att gå i konflikt för, den som har kommit att kallas hyvlingsfrågan. Den är nu i och för sig inte reglerad på det sätt som Handelsanställdas förbund hade tänkt sig, utan vad vi har infört är en regel för att man under en omställningstid inte behöver gå ner i sysselsättningsgrad. Det är de stora komponenterna i det här avtalet, i den här avtalsrörelsen, och man kan säga utav alla de här frågorna som vi nu har pratat om så är ju det nya lager- och e-handelsavtalet det riktigt stora steget. Det är ett regimskifte verkligen när vi nu har fått till ett avtal som har ersatt det gamla avtalet som hade aner från 1930-talet.